Köpenhamn. Undrar om det är ekigt på videon också. Det är det nog. Vi har precis kommit hit. Det är fredag kväll. Klockan är typ snart 7. Och vi har jobbat hela dagen och flygit ner hit. För Tobbe fick en liten julklapp. Så vi har skickat in till vårt fina hotell. Det här är badrummet. Så fint. Vi bor på Scandic. Scandic? Nej, ska inte försöka uttala danska. Jag är urusel på danska. Trots att jag har en hel del danska kollegor på jobbet. Danska inte min grej. Scandic köttbit, säger vi. Som är ett av, jag tror Scandic är nyaste hotell. Och vi ska gå och käka på fiskebaren. Som ligger i Köpenhamn. Eller Meatpacking District som de väljer liksom att skriva online. Köttbil låter inte lika flott. Men jag har varit där förut och det finns massor med trevliga restauranger. Men först tänkte jag att jag skulle piffa på mig lite för att det ringlade lite. Det blev lite trinkapset, lite piff i håret, lite mer textigt kanske. Lite mer mascara och kanske lite rätt läppstift. Fint. Men det ska jag göra och sen så ska vi chilla med i hotellbaren och ta en drink innan middag. Så tänkte jag att då får ni hänga med. Märkligt, märkligt ljud. Skitljud. Nej, jag är här. Och jag tänkte att jag kommer visa resten av rummet innan vi söker ner. Och innan vi gör det. Thank you.
God morgon från ett ganska hyfsat, potentiellt soligt Köpenhamn och Köpenhamn. Jag har fått tips av min kära danska kollega att det här kaffeprolog skulle ha Köpenhamns godaste kaffe. Och vi bodde runt hörnet, så nu ska jag testa. Jag förstår tipset, det var riktigt gott. Nu blir det lite promenad. Vi ska gå till en park som heter Söndermarken. För Sanna Lars Winnerbäck-fan vet vad det är. Jag visste inte ens att det fanns. Eller att det låg i Köpenhamn. Så ska vi gå dit och kika. Undrar om det är typ Köpenhamns svar på Central Park. Tror ni? Klart. God morgon, jag var verkligen usel plockad igår. Så jag tror inte ens att ni såg några riktigt från middagen. Jag råkade typ lyckas filma 2 av 5 rätter. Men det var jättetrevligt. Vi har varit här förut i min andra Köpenhamn-blogg. Jag har lite mer bilder från. Men jag tänkte att jag skulle, innan jag packar ihop nu, innan jag går med till frukosten, visa hur jag packar min dessert. För det visar jag inte för veckan. Så då har vi liksom väskorna i en sån här cirkosse som man måste ju ha när man flyger. Jag tar inte dem på flygplatsen, jag tycker inte att de är bra, de är liksom jättesvåra att stänga. Och så kan man inte återanvända dem. Men de här kommer från, jag köper dem på Lidl, den bästa. Och då står det liksom ett litet flygplan på förpackningen så att man vet att man alltid får ha dem. Och nu när vi åkte från Arlanda så var hon typ jättenitisk och typ jämförde hon min påse med sin egen påse och såg så. Nej men det här är fint.
Och sen så har jag necessär, där jag har liksom alltid torra. Så då behöver jag inte ha det i en påse. Så att jag har necessären och så har jag påsarna. Och de här packar jag ner liksom i stora väskan som jag inte behöver komma åt. Och sen de här har jag i handbagaget liksom lätt i linje så jag inte behöver öppna väskan innan säkerhetskontrollen. Och sen ibland har jag gjort så att efter säkerhetskontrollen har jag stoppat ner dem i väskan. Beroende på lite hur mycket plats jag har i mitt handbagage som jag ska ha liksom på flyget. Som jag inte stoppar upp i hyllan ovanför sätet. Och så tandborsten kan man se ner där och tandborsten ska ner i den där. Men det är borsttänderna efter frukosten. Men nu frukosten. Det är varmt idag. Tur att man har underställ och grejer under. Rått som tusan. Och den här streetfoodmarknaden som vi hade tänkt att gå och käka lunch på finns inte kvar. Så vi måste hitta en annan lunch. Men Nytorget är Nyhamn. Nytorget. Nyhamn är det. På att jag inte avslutar den här vloggen, så då tänkte jag att jag kan göra det från soffan, även om jag är alldeles ny duschad och alldeles avsmickad. Jag har precis gjort en fuktmask. Det är ganska skönt och jag bara kände att hin behövde det efter flygplanet. Men jag måste säga att vi har haft så himla mysig helg och jag har verkligen varit så nöjd med min packning, för att jag har haft med mig en massa sådana här underställ och grejer och haft under, vilket har gjort att vilket har gjort att jag knappt frysit, även om det var riktigt rått. Hög luftfuktighet och ja, idag var det riktigt rått. Idag kanske jag skulle ha lite mer kläder, men det gick ju bra. Vi har gått typ så här, hur många steg? Jag tror vi har gått 4 mil på de här 3 dagarna. Det känns i
kinderna och det känns i fötterna att man har varit ute och rör på sig. Men i kroppsprocessen var så skönt, jag har massor med ny energi, jag har blivit jätteinspirerad och haft jättemysigt med Tobbe. Så det var, kan verkligen rekommendera att åka iväg så här en snabb helg, mitt i vintern där det är så tråkigt, man behöver lite ny, liksom, ny energi och lite bara tid för varandra. Så tack mamma för att du passade barnen. Det är bra att vi har föräldrar som är schyssta och ställer upp. Och pappa förstås. Men han var lite sjuk här, så jag tror att mamma var det som passade mest. Men jag hoppas att du gillat den här videon. Och gör det så får du gärna trycka upp tummen upp. Ha det så bra, så ses vi nästa. Hejdå!